idag ska jag göra en jeansring. Och det man behöver till en jeansring är nål och tråd. Ja. En knapp. Och en ganska bra sax. Ja, och slitna jeans som man inte kan använda längre. Ja, då sätter vi bort en skärpollare, eller vad man nu säger. Så här. Se om det går. Så. Då har man klippt bort en sån här. Och då ska man börja ta bort de här trådarna. Det är kanske lite konstigt, men jag ska förklara varför senare. Börja klippa av så här. Sen så ska man göra lite noggrannare efter. Ja, nu har jag snart blivit klar. Man klipper bort de här, eller jag klipper bort de här trådarna för att det ska vara lättare att sy sen. Och det blir lättare att ta på, för annars blir det så stelt, kan jag säga. Nu är jag strax klar. Ska ta bort de sista sakerna här. Då. Här är de sakerna som har suttit så att hela saken ska sitta fast i själva jeansen. Ta bort dem. Ja, nu ska jag börja sy här. Nu ser det ut som här. Och då kan man jämföra med sitt finger. Se hur mycket man kan, vad man ska sy ungefär. Då ska man ungefär sy där på mig. Så det blir där ungefär. Då tar man nålen. Man behöver faktiskt inte göra någon knut eller något sånt, för det, jag tror inte det behövs. Eller det behövs inte. Och så börjar man sy. Nu har jag sytt fast den. Då ska jag klippa bort trådarna. För det behövs ingen knut eller så. För att det spänner sig för sig själv faktiskt. Om man syr så... Oj. Jag har inte så bra sax. Så. Och så klipper man av där också. Så. Då sitter det fast här. Och då ska vi se på knappen så det ser lite fint ut. Man tar en tråd och gör dubbelt. Och gör en knut längst ner. Det ser man kanske inte. Och så tar vi en annan knapp, för den där var lite sönder. Tar den på mitten så man ser att det är rakt upp. Och börjar sy helt enkelt. Man kan göra vilka mönster som helst med hålen. Man kan göra kors, man kan göra fyrkant, ja, man kan göra ungefär vad som helst. Okej, jag kanske inte, men... ja, och när man är klar med mönstret och satt fast knappen, då måste man göra en fästning. Eller man ska sätta fast tråden så att den sitter fast. Och då gör man på tyget... Eller under tyget. Eller, ja. Och flera gånger på exakt samma ställe. I alla fall försöka. Runt. Flera gånger.
men det kan sitta fast. Och nu ska vi klippa. Då klipper vi av tråden här. Så. Så. Och då har vi en ring i tecket. Här är andra ringar som jag gjort tidigare. De blev inte lika bra. Tack för att ni har tittat.